Ja, jag bara sitter här bakom och njuter och lirar liksom. Det är helt fantastiskt. Alltså, bara sitta här och bara hitta på helt enkelt. Det är liksom hur kul som helst. Man kan göra mycket med bara trummor och cymbaler. Det finns mycket att göra. Mycket, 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 mycket. Så är det bara. Och jag hoppas att det var trevligt. Har det gått så länge. Vi ses och hörs. Hej då!